Det var mycket svårt att tycka om hemulen. Tidigt om morgnarna stack han in huvudet och lyste på dem med en fackla. Han tyckte om facklor och lägereldar, vem gör inte det? Men han satte liksom in dem på fel ställe. Gästerna älskade sina långa, småslarviga förmiddagar när det fick bli dag så småningom. Medan man pratade om vad man hade drömt på natten och hörde mumintrollet laga kaffe i köket. Alltihop blev avbrutet av hemulen. Oj vad luften är instängd här inne. Ute är det mycket trevligare och kallare. Vi kunde åka skidor och ta ett litet vinterbad. Mm. Vi vill inte roa oss. Vi vill stanna inne. Det är mycket friskare ute. Det är osunt att sitta inne. Ni kommer nog så småningom att märka hur rätt jag har. Ska du få lära mig åka skidor i backarna? Jag vet inte så noga. Du kan få dra hundsled om du vill. Jag vill bara vara ute på nätterna när månen skiner. Jag tycker om att sitta och hyla på mina vilda bröder i månskenet. Du förstår, jag tycker så hemskt mycket om hundar. Jag har alltid tänkt att jag någon gång skulle ha en egen hund som tyckte om mig också. Har du lust att leka lite? Jag vet inte precis. Underligt nog var det den skyggaste av alla, det lilla knyttet, Salome, som verkligen tyckte om hemulen. Hon hoppade ständigt på att få höra mera hornmusik. Tyvärr var hemulen så stor och hade alltid så bråttom att han aldrig märkte henne. Ett par gånger försökte knyttet Salome förklara hur mycket hon beundrade honom. Men hon var alldeles för blyg och omständlig och hemulen hade aldrig varit någon god lyssnare. Så ingenting av betydelse blev sagt. En natt vaknade knyttet Salome. Hon hörde Totiki och mumintrollet prata inne under gungstolen. Och förstod genast att saken gällde hennes älskade hemul. Det här går inte längre. Vi måste få det lugnt igen. Sen han började med sin hornmusik har min musikaliska mus vägrat att spela flöjt. De flesta av mina osynliga vänner har flytt norrut. Gästerna är nervösa och förkylda av att sitta under isen hela dagen. Och Ynk gömmer sig tills det blir mörkt. Någon måste säga åt honom att ge sig av. Jag nämns inte. Han är så säker på att vi tycker om honom. Ja, då måste vi lura iväg honom. Tala om för honom att backarna i Ensliga bergen är mycket högre och bättre än här. Men där finns ju inga skidbackar. Bara avgrunder och taggiga klippor. Som inte ens har snö på sig. En hemul klarar sig alltid. Och tycker du att det är bättre att låta honom komma underfund med att vi inte tycker om honom? Va? Tänk på saken. Kan inte du göra det? Det är i din trädgård han bor. Borsta upp dig. Alla kommer att må bättre efteråt. Han också. Hej. Jag kom för att prata. Så roligt. Ni är inte värst pratsamma av er har jag märkt. Så fort jag kommer tystnar ni och sticker iväg. Saken är den att det råkar finnas alldeles underbara backar i Ensliga bergen. Jaså? Ja då, upp och ner, ner och upp. Alldeles väldiga. Jaså? Ja. Ja, man borde undersöka dem. Men det är bra lång väg. Om jag ger mig av dit så kan det hända att inte vi träffas igen på den här sidan våren. Och det vore ju synd, inte sant? Jo. Men tänk i alla fall. Stockelden om kvällarna och nya bergstoppar att besegra varenda morgon. Långa löpor i ravinerna med mjuk orörd snö som frasande skidorna skär igenom.
Ja, du är bra hygglig som intresserar dig för mitt skidande. Nej, det här går inte längre. Men de där backarna är farliga! Inte för mig. Snällt av dig att vara bekymrad, men jag älskar backar. Men de där backarna är alldeles omöjliga. De går rakt ner i avgrunden och de har inte ens snö på sig. Jag sa alldeles fel. Nu kom jag plötsligt på att det inte alls lämpar sig för skidåkning. Är du säker på det? Tro mig. Snälla du, stanna kvar hos oss. Jag hade tänkt lära mig skida. Nåja, i så fall. Om ni nu så hemskt gärna vill ha mig kvar så. Efter samtalet med Hemulen var Mumintrollet alldeles för upprörd för att gå hem. Istället vandrade han ner till havsstranden och följde den bortåt med en stor omväg kring badhuset. Han gick och kände sig mer och mer lättad. Till slut blev han nästan upprymd, visslade och sparkade skickligt en isbit framför sig ut med stranden. Och så började långsamt att snöa. Det var det första snöfallet sedan före nyår och Mumintrollet blev mycket förvånad. Är det så här det går till? Och jag som trodde att det växte upp underifrån. Det hade blivit mildare i luften. Man såg ingenting omkring sig för fallande snö. Och Mumintrollet greps av samma hänförelse som han brukade känna om somrarna när han vadade ute i sjön. Vinter! Man kan ju tycka om den!